Hej Sundsvall, det är härligt att vara tillbaka i min favoritstad. Ja, hon sänder hela tiden alltså en jävla massa signaler. Om du och jag gifter oss, ja, då går min dröm i uppfyllelse, din pappas dröm i uppfyllelse. Ja. Signaler, vilken typ av signaler då? Så, nu går jag ner. Vill du gifta dig med mig? Ja, varför inte? Ett fyrfaldigt leve för Tintin. Hon leve. Ursäkta, vi är så älskade. Dansa på bordet. När min flicka gifter sig så måste det vara den lättaste. En man som mig, men inte mig. Ja. Jag har sagt tusentals gånger att jag älskar dig. Harald Klop, vill du ha Tintin Mattsson som står vid din sida till din hustru? Ja.